Man får tälta här, va? Där borta går jättebra, fast här är väl lite väl nära. Ja, såklart. Då ska jag bara... Skulle du kunna hjälpa mig lite grann, ja? Allemansrätten innebär att man får tälta en eller ett par nätter på samma plats. Om du inte stör eller är nära ett boningshus. Så, tack. Ha en bra dag. Mm.